Vetenskapligt material är något som ofta används och nämns vid universitetet. Det kan till exempel vara din lärare som säger åt dig att du ska skaffa en vetenskaplig artikel till ett seminarium. Eller så säger din handledare att du måste använda endast vetenskapligt material när du ska skriva uppsats eller paper. Men vad är då vetenskapligt material? Man kan säga att det är det som ligger till grund för forskningen inom akademin. Det kan vara de senaste forskningsrönen inom ett område som presenteras i en tidskrift som oftast finns tillgänglig online. Ibland kan den också finnas tillgänglig tryckt. Då kan de se ut så här. Det kan också vara ett forskningsområde som blir belyst i en antologi som är en bok där flera författare samverkar och ansvarar för varsina kapitel om det som de själva är ämnesexperter på. Det kan naturligtvis också vara en doktorsavhandling. Sådana kommer många vid Lunds universitet. Någonting annat som man kanske inte alltid tänker på är konferensbidrag. Men väldigt ofta så publicerar forskarna sina nya rön och sina forskningsområden vid olika vetenskapliga konferenser innan man kommer så långt att man skriver en artikel eller en bok. Hur vet jag då att det jag hittat är vetenskapligt? Ja, det finns flera sätt att kolla det. Man kan titta på materialet, hur det ser ut och var det är publicerat. Man ska också komma ihåg att det finns olika sätt att använda material på. Samma material kan användas olika beroende på sammanhang och uppgift. Det du ofta inte ska använda inom universitetet är det man kallar populärvetenskapligt material, sånt som publiceras utanför akademin. Här fokuserar vi på vetenskapligt material och med det brukar man mena sånt som baseras på forskning som antingen man själv eller någon annan har gjort. Ofta talar man också om att material kan vara peer review-granskat. Det gäller särskilt för tidskriftsartiklar. Och det innebär helt enkelt att när en forskare skickar in sin artikel till en vetenskaplig tidskrift så kommer artikeln att bedömas av andra forskare inom samma ämnesfält. Och den här peer review-processen, där man då bedöms av andra forskare som forskare själv, den är ett sätt att få till kvalitetskontroll i de här vetenskapliga tidskrifterna. Ett annat sätt att känna igen vetenskapligt material är formen. Man använder ett akademiskt språk med mycket facktermer som inte förklaras. Och man skriver ofta enligt en viss struktur. I vissa fall kan det till och med se ut som en mall. Det gäller särskilt vetenskapliga artiklar. Oavsett ämne ser de väldigt lika ut. Det finns alltid med avsnitt om metod, hur man har använt den. Det finns alltid med avsnitt som handlar om analys och diskussion av det man kommit fram till. Och det finns alltid med referenser till andra forskare. Så sammanfattningsvis kan man säga att vetenskapligt material skrivs av forskare främst för andra forskare, men naturligtvis också för studenter inom ämnesområdet. Vetenskapligt material publiceras också på ett speciellt sätt. Ofta ges det ut av vetenskapliga förlag, av universitet eller liknande. Och det är också så att man hittar inte vetenskapliga tidskrifter på samma ställe där man kanske hittar andra tidskrifter, som till exempel i mataffären eller så. Utan ofta hittar man dem bara genom att gå via biblioteken på universiteten. De köper in stora mängder vetenskapligt material. När man talar om akademiskt skrivande finns det förstås många beröringspunkter med vetenskapligt material. Men man kan säga att här fokuserar vi mer på själva skrivandet som sådant och hur den här genren ser ut. Men vad angår det mig som student, tänker du kanske? Jo, inte bara lärare och doktorander och forskare, utan även du som student är ju en del av akademin och förväntas anpassa dig efter den form och de spelregler som råder här. När du ska skriva uppsats är det viktigt att du kan formulera dig på ett visst sätt och anpassa dig till den här mallen som man kan säga råder vad gäller den här genren. Vad utmärker då det akademiska skrivandet? Viktigt är förstås att det bygger vidare på tidigare forskning, men också på att man kritiskt diskuterar och granskar andras idéer. Det handlar inte om tyckande, utan det handlar om att föra underbyggda resonemang och ha vad man brukar kalla för ett kritiskt analytiskt förhållningssätt. Skrivandet är också uppbyggt enligt en särskild struktur. Det kan se olika ut beroende på vad det är, om det är en hemtenta, ett paper eller en uppsats. Känner du dig osäker så ber din handledare eller lärare på kursen att få se exempel på det här. Men ofta handlar det om formen och språket. Att man inte ska använda talspråk utan använda ett rätt så koncist och exakt sätt att uttrycka sig på. Om du själv läser akademiska texter så får du en känsla för hur det ska se ut och låta. Att läsa texter, att läsa många olika sorters texter, är ett bra sätt att utvecklas som skribent själv.
Vill du ha mer konkreta tips på hur du kan utveckla ditt eget akademiska skrivande så finns det många böcker i ämnet. Kolla till exempel i ämnesguiderna för att få tips där. Referenser är en viktig akademisk konvention där man visar att man hänvisar till andra forskare och till tidigare forskning. Och som jag redan sagt är det här en av grunderna för det akademiska skrivandet och för den vetenskapliga kommunikationen i allmänhet. Det mesta av det du kommer att skriva vid universitetet kräver att du refererar. Och det är viktigt att du tydligt visar det, både i texten och i en referenslista eller bibliografi. Du ska referera för att visa på var fakta och idéer som inte dina från början kommer ifrån. Kanske har du hämtat ett citat från en tidskriftsartikel eller läst in det på ett ämnesområde i några böcker. Men poängen är, du har inte kommit fram till allting själv. Det akademiska skrivandet handlar inte om tyckanden heller, utan det handlar om att kritiskt granska och analysera tidigare forskning. Du ska kunna styrka det du själv hävdar också genom att hänvisa till andra forskare. Och då får du också chansen att visa att du är påläst inom det här ämnesområdet och att du kan omvandla det du har läst in i din egen text. Du vet vilka som är de ledande forskarna och du vet vad de har skrivit som är intressant med tanke på ditt eget ämnesområde. Du kan helt enkelt delta i det som brukar kallas för det akademiska samtalet. Det är också viktigt att underlätta för läsaren som vill kunna hitta och läsa de här texterna som du refererar till. Både för att de kan vara intressanta, men också för att se, kan de tolkas på något annat sätt? De vill helt enkelt kunna granska även din text kritiskt. Du ska referera till sånt material som du själv har läst och använt, alltså inte sånt material som dessa författare i sin tur hänvisar till. Om du har läst en bok, en artikel, en rapport eller liknande så är det därifrån du hämtat fakta och idéer och det är den du ska hänvisa till. Ofta känns det självklart hur man ska göra, men ibland kan det dyka upp frågor. Hur gör jag till exempel om det i den bok jag har läst dyker upp referenser till andra forskare? Om det till exempel i boken av Andersson finns med passusar om Marx som jag vill använda mig av. Ska jag då referera till Andersson eller till Marx eller till båda två? Svaret är att du ska referera till det material du själv har läst och använt. Det vill säga du ska vara tydlig i texten med att du har hämtat det här om Marx i boken av Andersson och det är Andersson som ska finnas med i referenslistan. Men måste jag referera till precis allting? Nej, det måste du inte. Du måste inte referera till det man brukar kalla allmänkunskap. Med det menar man att vuxna personer som gått gymnasiet eller motsvarande kan förutsättas ha vissa kunskaper och de behöver du inte referera till. Däremot ska du inte skriva formuleringar som det är allmänt känt att eller liknande i din uppsats, för det öppnar upp för ifrågasättande. Författarens akademiska erfarenheter och sammanhanget i texten spelar också in. Som student förväntas du referera mycket mer än till exempel en forskare som i sin tur förväntas ha större kunskaper inom ämnesområdet. Det är viktigt att referera. Om du inte gör det kan du bli anklagad för plagiering, vilket är en typ av fusk. För finns det inga referenser med i din text så förutsätter ju din lärare att du har kommit på allt som står där själv. Och som jag tidigare sagt, akademiskt skrivande bygger på tidigare forskning och det finns en poäng i att du använder dig av denna forskning och tydligt visar att det är just det du gör. Det finns olika sätt att referera. Det viktiga är att du refererar när du använder data, fakta eller information från någon källa genom att du citerar den, skriver om eller summerar. När du citerar så tar du någon annans ord och återger dem exakt som de stod. Med citattecken runt omkring om det är ett kort citat eller med indrag i texten om det är ett längre citat. Man använder heller inte allt för många citat i sin egen text. Någonting man använder mycket mer är att skriva om eller att, som man också säger, parafrasera. Det betyder att du sätter dina egna ord på någon annans tankar. Det vill säga du använder det de har skrivit men du beskriver det på ditt eget sätt. Det visar också att du har förstått det du har läst, att du faktiskt kan använda det här självständigt i din egen text. Ett annat sätt att använda sig av andras texter är att summera. Då gör man ungefär samma sak som när man skriver om, fast kortare. Man kanske sammanfattar en eller flera böcker på bara några rader för att få ut essensen av dem. Oavsett hur du gör, om du citerar, skriver om eller summerar, så är det väldigt viktigt att du visar att det är just det du gör och att du därför sätter ut referenser både i texten och i en referenslista eller bibliografi. Det finns olika sätt att referera enligt olika system. Två av de vanligaste inom samhällsvetenskap är Harvard och APA,
som är en förkortning av American Psychological Association. Referenserna ska innehålla det man behöver för att lätt kunna skilja dem från varandra och för att kunna hitta dem. Det gäller alltså att få med sånt som författare, titel och årtal. Men också sånt som förlag och förlagsort om det är en bok. Och tidskriftstitel, volym, nummer och sidor om det är en tidskriftsartikel. Uppgifter om det här hittar du i boken eller i artikeln. Men du kan också titta i en bibliotekskatalog eller databas för att hitta materialet där. Där kan du också ofta få hjälp med att se hur referensen ska se ut enligt olika system, till exempel Harvard och APA. Vill du ha mer hjälp med att se hur referenser ser ut? Titta då i bibliotekets ämnesguider.